mycket. Tack Raukier. Tack alla i Linköping. Tack hela jävla Sverige. Det här sista giget för oss. Tack som fan. Tack. Okej, nu har vi inga mer strängar så vi kan inte lira mer. Men vi behöver pengar för att köpa nya strängar. Så supporta oss och köpa skivan och tröja. Tack så fan Linköping! Tack Linköping!